Det var jättejobbigt de första veckorna att ställa sig på vågen, men nu känns det okej att väga mig ändå. Jag märker också att det hjälper mig att följa min matplanering. Det känns viktigt för mig att väga mig för att se om de förändringarna som jag och min dietist kommit fram till faktiskt leder till att jag går ner i vikt. Eftersom det är en av de viktigaste målen som jag vill uppnå. Jag känner mig snarare nyfiken på hur det har gått sedan förra månaden med vikten. Och jag kollar ju inte oftare än så även om jag fyller i min vikt varje vecka. Det är nog också en skillnad mot tidigare att jag nu vet vad jag ska göra om jag har gått upp i vikt. Förut kändes det bara hopplöst eftersom jag inte kände att jag kunde påverka min vikt alls.